Jag tror faktiskt det. Det finns till och med forskning som visar att man köper mer om någonting är kul. Det är det reklamföretagen alltid använder. De är lite skojiga, så tycker man, men det här verkar vara en trevlig person, jag köper det. Sen är det ju jag och Peter Apelgren. Vi kommer ju också köra en taktik där det kommer vara så roligt så man kommer knappt märka att man har köpt något väldigt dyrt. Så det tror jag på. Okej. Du ska alltså, vi ska förklara här, du ska alltså hålla i en auktion för Erikshjälpen. På lördagen, på dagen. Och sen på kvällen ska du vara med i en 3-pack edition show. Göra din egen grej där. Vad ska du prata om där? Då ska jag prata om mitt ämne som jag älskar, kroppen. Min kropp, min fantastiska kropp som ändras så mycket hela tiden. Och varför är det intressant för andra kanske du tänker. Men det finns nog väldigt intressant med en kvinnokropp när den har passerat 40 och fött några barn och sådär. Så det blir lite prat om det. Jag är lite känd för min kropp nu mer också efter jag la ut en bild på mig i bikini. Så jag tänker jag ska prata lite om det. Sen kommer jag prata om att vara mamma. Jag har ju 4 barn idag. Jag är bonusmamma också. Det är ju mycket bra om man vill skriva stand-up. Det ger bra material kan man säga, om man vill säga det snällt. Och sen blir det lite om aktuella saker. Okej. Tillbaka till den här Instagram-bilden. För när du la ut den bilden så var det ju... den blev väldigt uppmärksammad. Det var ju våras. Och det blev liksom som ett statement kan man säga. Vad ville du säga? Ville du säga någonting speciellt med denna? Nej, det var ju första varma helgen i hela Sverige och när jag tog på mig baddräkten så kände jag så här, åh herregud vad den har krympt. Ja men du vet, och min första tanke är ångest, biten kommer snart. Men så tänkte jag, nej men det här är inte sant, det måste alla känna igen sig. Och som med allt liksom i mitt liv som känns lite jobbigt, gör jag humor av. Och då tänkte jag så här, jag kan ju inte vara ensam om att stå i den här bikinin och känna att den är för trång. Så då la jag ut bilden, för det slog mig bara så här, men vill man ha en bikinikropp så har man ju det. Man tar en kropp, man tar en bikini och så har man en bikinikropp. Sen blev den jättestor, jag var ju till och med utvikningsflicka i danska medier. Till och med det visste jag. Till och med det, med den bilden alltså, jag visar inget mer. Nej, jag har ändå familj liksom, annars hade jag gärna gjort det. Okej, för det blev en väldig uppmärksamhet. Ja. Och många identifierade sig. Ja, jag tror det. Och det är också lite så här, vissa skrev ju så här, du är så modig som bjuder på dig själv med den kroppen. Då sa jag, vad menar du med den kroppen? Jag tycker inte jag är tjock, jag tycker jag är fantastisk. Jag älskar, jag har gått upp kanske 15 kilo sedan jag blev sambo. Och jag har aldrig varit så rynkfri som nu. Alltså folk frågar så här, ah, men har du tagit fillers och så? Ja, det har jag ju, fast inte kollagen utan kanelbullar. Ja, visst. Nej, men det är underbart och det är mjukt och det är gosigt liksom. Jag vet inte, jag älskar min kropp och jag älskar att visa upp den för att folk blir lite provocerade och tycker, men så där kan man inte göra. Och sen för att många känner igen sig som du sa och känner som, men herregud, kan den liksom kroppen få vara med i alla tidningar, då kan väl min kropp få vara med på stranden. Och det är lite det som är tanken. Det är bra, man stärker andra människor helt enkelt. Ja, det är ju därför jag gör det. Alltså det finns ju inget, det är liksom, jag tjänar inga pengar på att visa upp kroppen som sådan, tyvärr. Annars hade det varit ett väldigt trevligt yrke säkert. Men nej, det är ju för att andra ska må bra. Bara tillbaka till det här med att skratta och att en auktionsutropa kan få högre priser om man skrattar. Du har kurser, du har ju föreläsningar också, bland annat i hur man skrattar sig till framgång. Kan du säga något kort om hur man ska, jag skulle gärna vilja kunna skratta mig till framgång, hur gör man? Nej, men jag har så nördat in mig i humorforskning de senaste 5 åren och tagit reda på vad det finns för vinster med humor. Och först så fanns det bara amerikansk forskning, men nu finns det svensk forskning som visar faktiskt att om man har roligt på jobbet till exempel så presterar man bättre, man mår bättre. Så framgången ligger väl i det, man mår bättre om man skrattar. Och kurserna jag håller i handlar väldigt mycket om hur man gör för att bli rolig. Det är en sak att säga, men det är bra om du är lite kul, lycka till! Det är en helt annan sak att berätta, vad är det som gör att det blir roligt? Och ett tips är att skämta om sig själv, med sig själv, bjuda på sig själv. Då kan det inte gå fel heller. Om jag säger så här, ja mina hängbröst bara hänger och hänger, så skrattar inte du. Då låtsas jag bara att det är information och sen går jag vidare.